Hej, jag heter Ebba Sydow. Jag är skidlärare i Verbier och jobbar för SE. Det här är min fjärde säsong i Verbier och jag älskar det speciellt att undervisa barn. Och jag är ansvarig för barnskyddsskolan som vi kallar för Pingvinerna här. Jag har faktiskt åkt skidor sedan jag var 2-3 år. Mina föräldrar träffades faktiskt på en skidresa till Alperna. Och det var när min mamma bröt benet och min pappa fick hjälpa henne som de blev kära. Och sen såklart så började vi åka skidor riktigt tidigt. Och jag var älskad i söndags och det är jätteroligt att vara här och jobba.